Broberg hade vältränat idag, Lövdal. Ja, herregud. Jag vet inte vad jag ska säga. Nej. Tyckte de hissade upp 12 och 4 fullväg. Det... Nej, jag tror jag har nog aldrig åkt så fort någon gång. Tror jag. Inte för... I alla fall inte med sånt lopp heller. Det var ju tufft tempo i döden. Så... Men han bara fortsatte och malde och malde. Och... Han sa det i för sig på förhand, Micke, att han räds inte döden. Så, men jag tänkte att ta det kanske med en nypa salt. Ja, nej, det var, han hade verkligen rätt den här gången också. Det var häftigt. Du hade ju väldigt mycket att hålla i. Så från sidan kunde man ju tänka, det här kommer ju aldrig att hålla hela vägen. Hur gick dina tankar då? Nej, det var verkligen så. Jag försökte backa ner från start. Det var lite trångt, de krokade ihop lite framför. Och jag fick ta lite grann och så skulle jag försöka backa ner på Ida Rister där med den åra. Men det gick helt enkelt inte. Han skulle bara framåt. Och, ja, det var ju bara att försöka och släppa fram han utan att forcera han för mycket så att säga. Men... Nej, sen väl den kom fram så kändes han ganska lugn, men då 1100 kvar, varv kvar där, då tog han i fulla muggar och det var bara att hålla i sig. Bara åka med. Ja, precis. Hur är det att vinna Stig H Akademins lopp då? Ja, det är jättestort, det är det. Alltså det, Stig H är ju för alla oss lärlingar, det är ju, han är ju speciell, det är han absolut. Det är ju en, man har sett upp till hela livet såklart, så att vinna hans lopp, det är jättestort, det är det. Stort grattis. Tack så mycket.